Ja, här kommer lilla bonusgrejen till förra videon. Den sista typen av funktioner, den heter potensfunktioner, den sista typen som ingår i den här kursen. Bara för dig som läser 1b, du som läser 1a kan blunda med öronen eller hoppa över den här videon. Det är inte så mycket som ingår här ändå. Potensfunktioner är typiska, eller jag ska visa en sida som berättar om potensfunktioner. Här är matteboken.se, verkar vara en trevlig sida, jag har inte sett den jättemycket men det verkar trevligt. De har ett exempel här, fritt fall. Om du släpper en sten eller om du hoppar från tian i ett hopptorn till exempel, så jag klantade mig när jag beskrev det hoppet där, men det gör inte så mycket. Här säger de att det kan beskrivas på det här viset: 4,9 gånger t upphöjt med 2 om man har en funktion s av t på det här viset. Det här är en typisk potensfunktion när du har variabeln upphöjt med någonting. Vi tar den här istället. Här har x upphöjt med någonting, ett n här. Så har du en potensfunktion. Och du kan ha någonting du multiplicerar hela den här högen med. Här har vi en graf som visar hur en potensfunktion kan se ut. Det här är en potensfunktion där exponenten är 2. Det kallas för en parabel. Det kan vara kul att veta. Har man x upphöjt med 3 istället så ser den inte ut böjd på det här viset. Då går den uppåt lite brantare. Och dessutom så går den ner på andra sidan. För då har vi, när vi har say, minus 1 upphöjt med 3 så blir minus 1. Då, så den hamnar här nere någonstans. Har du x upphöjt med 4 så får du igen en positiv böj så här. Den är... Går uppåt på båda sidorna. Men har du upphöjt med 5, någonting negativt, så är den positiv på den här sidan men negativ på den sidan, för du har minus någonting upphöjt med 5. Då har du 5 minustecken, de kommer till ut varandra. 2 och 2, men det blir ett minustecken kvar, så att du får negativt här. Ja, på det viset. Det här är någon form av, jag vet inte. Ja, nej, jag vet inte vad jag ska kalla de här funktionerna. Potensfunktioner helt enkelt. Ganska ofta så ser man flera sådana här uttryck tillsammans och då får man något som kallas för polynom, och de används jättemycket inom matten när man ska räkna på grejer. Och sådana här funktioner, rena potensfunktioner, dyker upp i fysiken emellanåt. Till exempel då med någonting som faller här. 4,9x upphöjt med, säger x istället för t. 4,9x kvadrat. En typisk grej som kommer från fysiken. Så, det var det. De tre typer av funktioner som är bra att kunna och känna till i den här kursen. Vi får se om det blir fler videor på funktioner. Men det här får räcka för den här gången. Tack och hej!